Antikens teater. Nu ska vi lära oss lite mer om den. Ja, kanske inte det här det första du tänker på när du tänker på teater. Men ursprunget till den grekiska teatern, den antika dramat i Grekland, det har faktiskt med den figur att göra som den här skådespelaren försöker gestalta, nämligen guden Dionysos. Det här är ett fotografi taget av en kille som heter Brad Mace, och han har gjort en film om Dionysos. Och Dionysos, det var den gud som var både lite härlig och lite farlig. Han hade en helt sällskap med satyrer och följeslagare som han drev runt med, och det var mest party kring honom. Det var mycket vin, det var mycket sex, det var mycket fest. Det var ett vilt och orgiastiskt liv. Och till Dionysos ära, när våren kom, så brukade man fira, ha fester. Och ur Dionysos-festerna föddes faktiskt, tro det eller ej, teatern i det antika Grekland. Till Dionysos ära byggde man alltså en teater, kan man säga. En arena för körsång och dans och tävlingar. Man var mycket för att tävla i Aten. Och på den här arenan där uppträdde körer, och körerna, de hade ofta någon försångare som ledde dem, och så hade man tävlingar i körlyrik och så. Och en dag hände någonting enligt legenderna. En dag var det en av dem som ledde kören, en försångare, han hette Tespis. Han började att inte bara berätta en historia utan leva sig in i den som om han var jaget. Han var den första skådespelaren, brukar man säga. Eller den i alla fall som uppfann dramat Tespis. Kan man se ibland när man läser om teater att det namnet återkommer. Vi använder många av de grekiska begreppen när vi pratar om teater. Fast vi gör inte som grekerna gjorde det. Det här är en i och för sig på franska, men en bild av den grekiska, eller av Dionysos-teatern, men det kan vara för vilken grekisk sån här amfiteater som helst från antiken. För de var uppbyggda på samma sätt. Och där ser ni att det står teatron. Men det är inte det vi brukar kalla för teater. Det här är åskådarplatserna. Den platsen som vi nog skulle vilja kalla för scen, den heter orkestra. Och det var där från början som körerna uppträdde, och så småningom som skådespelarna, de var inte så många, men som de stod och framförde sina monologer eller dialoger eller vad det nu var. Sen fanns kören kvar i den grekiska dramatiken, så har man skådespelare och så har man en kör också. Den där kören, den kommer ni att möta i de dramer ni läser, både Oidipus och Medea. Den kören, den kan vara på olika sätt. Den kan spela till exempel en folksamling, eller så kan den ställa frågor till skådespelarna. Men hur tänker du nu? Och hur ska det här gå? Har du tänkt på det här? Så att kören blir liksom lite som både publikens talesperson eller talespersoner och som statister i det som händer. Och i det grekiska dramat så dansades det ganska mycket och så. Så kören hade en roll i det också. Allt det här, det skedde på den runda plats som heter orkestran. Sen ser ni att det finns något som heter skene där bakom. Det är ju ursprungsordet till vår scen. Men skene, det var i själva verket inte alls spelplats utan omklädningsrummet. Och framför skene, eller man kan säga det som är där hade man ofta lite scenerier, inte så hemskt mycket, men kanske ett par pelare för att berätta att man var inne i ett palats eller någonting annat. Väldigt enkel scenografi var det. Och vet ni hur många som rymdes i en sån här teater? Ja, uppemot 15 000 pers. Tala om att det var arenor. Man kan ju tänka sig att det var ganska svårt att urskilja skådespelarna om man satt högt uppe på teatron och hade långt ner till orkestran. Därför så bar skådespelarna alltid mask. Skådespelarna, som alltid var män, de bar de här maskerna som hade ganska uttrycksfulla eller ibland rätt så skumma, titta på den här bilden till exempel, uttryck som skulle göra att man skulle veta vad det var för typ av karaktär man hade där nere. För se ansiktsuttryck och sådär, det kunde man ju inte räkna med om man satt långt bort.
För att det skulle höras bättre så hade de här maskarna en sorts nästan megafonliknande trutöppning vid munnen som förstärkte ljudet. Och på teatrarna fanns det också utsatta olika lerkärl ofta för att förbättra akustiken. Så kommer man till en gammal grekisk amfiteater så kan man faktiskt, om det är någorlunda tyst runt omkring, höra att det går väldigt bra att höra vad som sägs nere på orkestern även om man sitter långt upp. Det var mycket teater. Man spelade teater hela dagarna och man tävlade i teater. Man tävlade vid Dionysosfesterna genom att ha i en festival där tre författare fick i uppdrag att göra fyra skådespel var. Tre tragedier som skulle hänga ihop, alltså en trilogi. Och sen ett lustspel, något roligt. Och så tävlade man med det här. En dag en författare, nästa dag nästa författare, tredje dag tredje författaren och så korade man vinnaren. Det här genomfördes många, många gånger och vi har inte alls kvar alla dramerna, långt, långt ifrån. Vi har inte ens kvar alla av de mest kända författarna, men en del har vi kvar och de spelas fortfarande. Så det antika dramat, det är i högsta grad levande. Jag ska ta några exempel. 2011 till exempel, då spelades Orestin som är en trilogi av en av de äldsta, den första av de tre stora tragediförfattarna. Han heter Aeschylus. Han levde på 500-400-talet före vår tideräkning. Och Orestin, den kan ni läsa om på sidan 14 i er litteraturhistoriebok om hela den dramatiska och spännande handlingen där. Den bygger ju på något som kanske är bara skrönor och kanske har någon sorts verklighetsbakgrund och den blev en dundersuccé. Det är efterspelet efter det kriget mot Troja och som den här rubriken säger, en orgie i hämnd. Ja, varför spelar man det då? Ja, när man läser vad de säger som jobbade med det på Stadsteatern 2011 så pratar de bland annat om det här att det grekiska dramat, det tar upp de här konflikterna som vi har idag också, mänskliga konflikter, och speglar dem som man känner igen sig och samtidigt måste tänka över om dem. Och här i hämnd, en orgie i hämnd, säger de alltså om Orestin. Många pekar också på sambandet mellan teatern och demokratin, den första demokratin i Aten som ju var begränsad, det var bara fria och det var bara män som fick vara med och rösta. Så att väldigt, väldigt, väldigt många av atenarna var ju bortvalda redan från början. Men det finns ändå någonting här, hur teatern och det dramat, eller demokratin, hänger ihop. Och det är det många som vill undersöka, till exempel tribunalen när de 2005 satte upp samma pjäs, Orestin av Aeschylus. Och när Folkteatern i Göteborg hade renoverats och skulle starta igen 2010, vad var det första man valde att sätta upp? Jo, Orestin. En så gammal pjäs som man ändå tyckte var så aktuell. Så här skrev de. Orestin är en av mänsklighetens och teaters äldsta historier om kärlek, hämnd och försoning. En tidlös berättelse om människor som frigör sig från sitt hämndbegär, vänder hat till kärlek och lever vidare även när det mest fruktansvärda har hänt. Den är vacker, våldsam och skriven i en tid när grunderna för vår moderna demokrati skapades, men är lika aktuell idag. Visst är det fascinerande? Och det här då? Vad är det här för någonting? Ja, det är ju inte lätt att se, men jag kan berätta att det här är ett foto som är taget av Hanna Brotskova. Jag har tagit ifrån Wikimedia Commons på en scen ur en rockopera som heter Oidipus. Den spelades i Prag för ett par år sedan. Oidipus, kung Oidipus, dramat som vi ska prata om tillsammans och som ni ska läsa i sin helhet och som det finns en egen film om. Det är också ett sånt här drama som dyker upp om och om igen. Det är skrivet av Sofokles, ytterligare en stor tragediförfattare. Och Oidipus, det är det första dramat i en trilogi. För det var ju så, man skulle göra trilogier. Så det finns tre pjäser i rad som handlar, men som det här handlar om. Men vi ska bara läsa Kung Oidipus som är den första och som bygger på den kända Oidipus-myten. Den pjäs vi ska arbeta med på nästa lektion, det är ju Medea, skriven av Euripides, den
yngste, mest moderna kan man väl säga då. Han levde på 400-talet, slutet av 400-talet. Den mest moderna av de antika tragediförfattarna. Alla som såg Medea under antiken, de kände till historien. Hur Jason, hjälten, skickades ut på uppdrag att ta hem det gyllene skinnet. Och hur det gyllene skinnet vaktas av en kung som absolut inte vill bli av med det. Men den här kungen har en dotter, Medea. Och Medea, hon blir förälskad i Jason. Och Jason blir väldigt förälskad i henne också. Så Medea bestämmer sig för att hjälpa Jason. Och på olika sätt så lyckas han då få tag på det här gyllene skinnet. Men det betyder då å andra sidan att Medea måste fly hemifrån. För hennes pappa är ju fly förbannad för det här. Hon blir dödad direkt om hon kommer hem. Så hon måste fly. Och Jason och hon flyr tillsammans. Och de hamnar i staden Korint där de bosätter sig. Och ja, får två barn och allt i frid och fröjd. Ända till Jason kommer hem till Medea och säger: du, vi måste skiljas. Jason har nämligen fått erbjudande av kungen i Korint att få gifta sig med kungens dotter, med prinsessan. Och det är ju naturligtvis en väldig maktposition. Men Medea då? Vad händer med henne då? Ja, Medea, vad händer med henne? Det händer förfärliga saker. Och vi ska läsa om det på lektionen och prata om Medea och om Jason och hur vi ska se på det här. Det kommer att handla mycket om våld, om rätt och fel, om vad det är att ta ansvar för någon annan och många olika saker. Vi ses då. Och den här snygga målningen, den är gjord av Charles-André van Loo och jag har hämtat den på Wikimedia Commons. Se där på den hämnande Medea, de två små slagna barnen och Jason som står där. Ni ser, han har ett skinn runt sig. Kan det vara det gyllene skinnet? Huga.